¡Hey! ¿Quién lo seré? Sam. Men alltså, skål! Skål! Fantastisk dotter du har. Om jag bara kunde förstå vad hon såg hos honom där. Kom igen, Maja! För att du inte är som alla andra. Säg att det är du och jag. Du och jag. Du? Vad händer? Elsa! Jag trodde bara inte att du var sån som imponerades och sånt här. Hur länge har du hållit på? Men du vet hur Sebastian är. Vad säger du, Anna? Nej, men alltså, Maja, du fattar verkligen ingenting. Jag trodde verkligen att du skärpa till sig när du kom med i. Jag trodde att du kunde rädda honom. Maja Norberg. Och de har informerat mig om att du är misstänkt för mord. Vad hände egentligen i klassrummet?